hälsa alla er välkomna hit. Det är Studiefrämjandet som har lucköppning i Hedemora stad under hela december. Och idag, den 17, så har vi indiansommar här. Sen är arrangemanget tillsammans med Hedemora kommun, Centrumgruppen, Köpmannaföreningen och Studiefrämjandets kulturcentrum. Och det är för Musikhjälpen. Hjärtligt välkomna hit, ni också. Tack. Vi måste ge mer än ni tar. Vi måste ta ansvar.
växel eller bara ge jättemycket pengar till musiken för att göra det.